Du Ola, det ska bli spännande att se vem som vinner Allsvenskan i år. Det blir Göteborg som vanligt. Ja, de har ju resurserna och pengar. Det är stora skillnader. Och det här är ju besvärligt då vad det gäller arbetsmarknaden i Uddevalla. Så att det är ju svårt för oss. De har säkert problem också även om man har mycket pengar. Det är inte långt mellan städerna Göteborg och Uddevalla. Mellan fotbollslagen IFK och Oddevold, mästarlaget och så den allsvenska nykomlingen är det miljoner skillnader. Spelare är det ju många då som har tackat nej, och det beror ju på att vi kan inte erbjuda dem pengarna som det är frågan om. Och det var en del tränare som tackade nej också, va? Det kan jag erkänna. Det var oerhört tungt vissa dagar under hösten alldeles efter då. Det var fruktansvärt tungt, och det var tur att vi var några stycken här som så att säga kunde pusha på varandra lite. Storklubben IFK vrakade i tränarkåren och valde Mats Jingblad direkt in från hetluften i Europacup-spelet. Lilla Oddevold bestämde sig efter alla återbud för juniortränaren. Den som har mest krav i Allsvenskan, det är väl Mats Jingblad. Han måste ju vinna Allsvenskan, va? Med sitt lag. Va? Men det är nästan det värsta jag vet att höra. Va? Att ni har gjort det bra, va? Men sen så gör det inget om ni åker ut. Utan tvärtom, utan det här, vi är här för att etablera oss då. Och stanna i svensk elitfotboll. Om vi skulle komma 2, 3, 4 i Allsvenskan och bli utslagen i Champions League och liknande, då får man väl titta över verksamheten om vi har gjort rätt saker. Jo. 5 vinster uppväger inte hur man tjänar sig efter en förlust. Va? Så tråkigt är det att förlora, tycker jag. Och jag tror att det är ganska viktigt att man är resultatinriktad som elittränare, det tror jag. Jag har tagit nu ett år som heltidsanställd här då och får testa och se om jag tycker att det är roligt då. Vare sig, ja, om det går väldigt bra, va, så kan jag tänka mig att gå ner igen till juniorlaget. Eller. Blåvitt blev mästare igen. Köpte 3 landslagsmän. Andreas Andersson och Niklas Alexandersson kostade bara dem runt 4 miljoner kronor. Ayo Ojedeye gick till Oddevold i utbyte mot sin lillebror. Jag behöver inga etablerade spelare som jag känner nu då. Men om ett år så kanske jag får ångra mig, jag vet inte. Hade jag haft massor av kapital så hade jag nog delat ut det till alla arbetslösa här i regionen, för att det är det största problemet vi har. Är bollen rund även när ni möter Blåvitt? Ja, absolut. Vi har slått dem för här, så att vi ger absolut inte upp på förhand.